Region Värmlands IT-avdelnings digitaliseringsresa började för 3 år sedan ungefär. Och då var då vi implementerade Dina Center. Och idag så har vi ungefär 11 200 klienter och 2 500 nätverksenheter i vår miljö då. Och vi sköter mestadels hälso- och sjukvård, lokaltrafik och folkhögskolor. Idag så har vi DNA Center då, som består av 3 nodskluster i våra system. Och vi försöker varje dag implementera mer och mer switchar och mer accesspunkter då, som vi hanterar och managerar därifrån. Cisco DNA Center har hjälpt oss på vårt dagliga arbete. Det har gjort saker enklare för oss. Det har gjort driften snabbare och felsökning snabbare. Vi kan lättare se en överblick på problem och vi kan lättare lösa problem. Det har liksom blivit en enklare vardag i arbetet helt enkelt. De utmaningar som Cisco DNA Center hjälpt oss att lösa det framförallt i stor del av felsökning i vårt nätverk där vi har så extremt många enheter. Närmare 2 500 nätverksenheter och användare som är överallt, känns som. Så att det är en stor del där som vi har fått mycket mer hjälp egentligen. En till utmaning är att vi har en servicedesk som kan hjälpa till att hjälpa oss att identifiera problem på ett snabbare sätt. Att flera personer kan bidra till att identifiera fel. Cisco DNA Center underlättar vårt arbete genom att konsolidera alla tjänsterna på ett och samma ställe. Det är mycket lättare att söka om det är något speciellt man ska hitta, något problem någonstans eller en enhet. Sen är det ett verktyg egentligen man loggar in i varje dag egentligen för att se statusen på vårt nät. Den största skillnaden mot hur vi jobbade tidigare, det var lite mer manuellt arbete, framförallt inom konfigurationsbitarna när man sätter upp nya switchar. Nu är det mycket mer automatiserat i och med att konfigurationen, mjukvaran, licensen aktiveras i ett svep. De främsta användningsområdena för DNA Center det är framförallt Device 360-vyn där man ser snabbt statusen på våra enheter i nätet. Det är mjukvaruhanteringen av vår infrastruktur och plug and play som gör att det är lättare att trycka ut nya switchar egentligen i nätet. En personlig favorit jag har i DNA Center är själva hierarkibilden du kan få fram på olika accesspunkter och switchar. Du kan lätt se liksom vilken accesspunkt som har problem eller vilken switch den är kopplad till. Så det underlättar mitt dagliga arbete då. Jag kan snabbt se vart den finns och snabbt åka ut på plats om det skulle behövas. Funktion som jag tycker om är plug and play. Det liksom underlättar arbetet när vi ska livscykla switchar. Du kopplar bara in den och sen trycker den ut konfiguration och allt annat som behövs däremellan. Vilket gör jobbet mycket enklare med konfigurering och scripting och allt det som tillhör switchen då. Om man som organisation ska göra samma resa så vill jag rekommendera att ta steget att installera DNA Center. Och var inte rädda för att göra uppgradering i miljön. Cisco-attacken är inte långt borta. Och slutligen få software-defined access på banan med .x för att knyta ihop säcken.